Tja, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ska testa den tredje radlen här. Two Pitches Brewing radler, lager with grapefruit and a hint of blood orange. Också en cykelgrej, temat kanske stämmer. This blend of lager, grapefruit juice and a hint of blood orange is pure sunshine in a can. Blask in the glow, friends. Prost. Okej. Okay. Den här var den starkaste, vad sa vi? Den är 355 och den är 5,1. Hittar den på tillfälliga sortimentet Enköping. Jag gav 23,90 för den. Antappsnittet ligger 3,74, så den här har lite bästa snittet. Det var 12 000 incheckningar. Jaha, bästa snittet och starkast. Har jag sparat den bästa till sist då? Ja, och det är gräns, det är ju same snitt. Vad var det? 360. Ja, det var ju jättelite skillnad mellan dem, men ja. Samma här, bra färg. Vitt, trevligt skum. Här doftar det lite mer. Lite mindre, men lite mer åt ja, något lite torrare håll. Vad fan ska jag säga, hur ska jag säga det? Oklart. Lite mindre arom. Och lite torrare, strävare doft. Jag vet inte hur jag ska förklara, jag är väl dum i huvudet. Men vi testar, tja. Den var lite sötare än de andra. Det är för lite grapefrukt. Blodapelsinen hade väl kunnat vara lite tydligare. Hej. Ja, och då håller inte jag med om vad, men vad i helvete, dra. Och då håller inte jag med antappsnittet att den här var bäst, men jag tycker tvärtom, den här är sötast och den tilltalar mig minst helt enkelt. Och antappsnittet var ju då 3,74, det kommer inte jag upp. Då måste jag sänka lite på den här då. Kan jag krypa under och sätta 3,25 då helt enkelt, eller? Blir det en 3G? Ja, det gör det. Det blir en plain 3 bara. Ja, men den här tycker jag var sämst. Och med det sagt så avslutar jag med det här och sen rappar jag it up. Så vi testar de här tre rackarna. Och jag sa ju 3,75 på den här. Jag checkade in den som 3,5 när jag väl checkade in den. Den gav jag 3,5. Men jag tycker fortfarande så. Den här var friskast och bäst. Så den här var vinnare av de här tre i alla fall. Även om det liksom ingen är äcklig och ingen är fantastisk. Men den håller jag som lite bäst av de här tre radlerna i alla fall. Om ni fick ut något av det. I don't know. Den tyckte jag. Det är min rekommendation, om jag ställer den så ni ser kanske. Så då, förlåt, my bad. Den är rekommendationen. Får jag plats med alla i handen? Det får jag inte. Då får de stå där och sen säger jag tack och hej! Thank you.